Ja, två lite enklare misstag i rad av Lee Chong Wei. Susilo tackar naturligtvis och tar emot. Blir han lite för ivrig, Singapore-spelaren. Vill avgöra det där för fort. Det är en cross-court smash från Malaysia. Framgångsrik sådan. Neutrala domare rakt över i den olympiska badminton-turneringen. Även linjedomarna. Det har varit en del snack om det där, att funnits en viss partiskhet när varit inhemska linjedomare. Men här är OS alltså. Partiska domare rakt över hela ledet. Han kan han också, Susilo. Vilket avslut där av Lee Chong Wei, som är först till 11 poäng också i andra set. Lee Chong Wei, en av åtta sidade spelare i herrsingelturneringen. Första sidad Lin Dan från Kina alltså. Så Lee Chong Wei då på andra plats. Kinesiskt också på tredje plats i form av Bao Shulai. Fjärde platsen ockuperas också den av en kines, Chen Yin. Sen är det dansk på femte plats, Kenneth Jonasen. Sexa, Sonny Dwi Konchuru från Indonesien. Tafik Hidayat på åttonde plats, också han från Indonesien. Och åttonde och sista rankade spelare i detta OS, dansken Peter Gade. Det vore kul om vi kunde få danskarna långt i den här turneringen. Har ju också dans på damsingelfronten i form av Tine Rasmussen, spelat mycket bra i år. Första poängen efter pausen till Ronald Susilo. John Wales ledning nere i en poäng. Han ser ju helt lugn ut. Och utjämnat 11-11. Det var absolut ingen dålig match här, Ronald Susilo, tvärtom. Det är mycket bra mot världstvåan. Men när man möter en kille som slår sådana där slag, så är det naturligtvis svårt. Fart, speed, timing. Och spänst. Alltid ett paket, Lee Chong Wei. Thank you.
rimligt att han skulle låta den bollen gå, Susilo. Så är det 3-poängsledning igen då för Malaysia. Ursäkta sig sportsligt. Lee Chong Wei. Ja visst. Ja. Har onekligen en del flyt där. Bollen dansar mer eller mindre på den där vita kanten på nätet. Strålande spelat igen av Malaysia. Ja, behärskar nätet. Lee Chong Wei. Då blir det svårt för Susilo att komma tillbaka. Nu har han flytit in i Malaysia. Döms ut. Men fortfarande 5-poängsledning för världstvåan som kommer ta hem där. Kommer ta sig vidare till andra omgången. Banan torkad igen, Susilo. Som sagt, det där är oerhört viktigt. Men samtidigt använder han nog det lite också för att få lite vila. Och kanske få Lee Chong Wei aningen ur rytmen också. Närmar sig seger med stormsteg gör han Lee Chong Wei. Och med den eleganta forehanden så är han framme vid hela 6 stycken matchbollar. Behöver bara använda sig av en. Lee Chong Wei besegrar Ronald Susilo 2-0 i set. 21-13, 21-14.